Ja, landa. Inte, ja. Det är bra. Nej, vi har kört en liten omväg, men vi är ju där väldigt snart. Vi är där om cirka sån 6 minuter eller sånt. Ja, ja. Ja, jag tänkte att det var lurt att ringa och ge besked om att du kan gå bort mot till vänster när du kommer ut och så nästan till det där hotellet. Och så är det en sån här... Pressvik i Sagen. Och där ska Mösta spela sin första rockfestivalkonsert någonsin. I alla fall. Och det är ju, ja, nej, det är ju ett kobbel av sjuka musiker då. Som helt ville för sig själv. Men sammen är det helt otroligt. Så tror jag vi bara säger, ta väl emot Mösta!